Hej och välkomna till den här kanalen som heter Kompassen. Just det här initiativet från min sida kallar jag för Kompassen i stormens öga. Och varför gör jag det? Jo, för att idag så kan man väl säga så här att det är väldigt svårt att förstå vad det är som händer runt omkring oss i vår omvärld. Även lokalt, regionalt. Det är massa konstiga saker som sker och det är väldigt svårt att förstå vad det är som sker. Och det här har ju att göra med att det är stora skiftningar på gång i världen. Det är helt tveklöst att det är så. Och om man har sin enda informationskälla i traditionell media så får man ett väldigt svagt informationsunderlag och ett väldigt smalt perspektiv på tillvaron. Det finns till och med de som tycker att media ständigt ljuger. Så långt behöver vi kanske inte gå. Vi kan stanna vid och säga att det är ett smalt perspektiv man får. Man behöver ha en mycket större tratt för att mata information in igenom. Informationen sprids så oerhört fort idag. Och det är så oerhört mycket information. Att det är svårt för gemene man och kvinna att lyckas veta vilken information finns var, vilken information är relevant, vad är viktigt för mig att ta till mig. Så man lägger gärna sitt förtroende i händerna på media för att få den mest korrekta beskrivning av verkligheten som man tror då är till sin gagn. Och vi ska väl titta lite på, genom lite olika perspektiv på tillvaron på den här kanalen. Vi ska titta på, det pratas mycket om maktstrukturer idag, det pratas mycket om underrättelsetjänster, det är krig i vår omvärld, det är massa konstiga saker som händer med ekonomin, det är kort sagt både det ena och det andra som ter sig väldigt märkligt. Vi ska börja det här initiativet från min sida med att titta på en liten föreläsning som jag har satt ihop. Vi ska prata om någonting som det finns andra som pratar om också, givetvis. Något som vi kallar för det moderna kriget. Jag ska gå igenom vad det egentligen handlar om och kanske få lite, vad man säger, få fler och att få ett bredare perspektiv på tillvaron genom att förstå saker som man normalt sett kanske varken tänker på, läser om eller tar del av på något sätt. Det är där jag tänkte börja. Så vi hoppar in här i min lilla föreläsning. Det moderna kriget, som sagt. Vad handlar det om egentligen? Begreppet kanske några av er har hört förut, men det spelar egentligen ingen större roll om man har hört det eller inte. Om man försöker förklara vad det handlar om. När man tänker på krig generellt så tänker de flesta på den rent kinetiska delen av krig. Alltså att det skjuts, att det bombas, att man flyttar på massa militärpersonal, det flygs flygplan, det är båtar, det är ubåtar. Det är kanoner och krut och dunder och brak och allt möjligt. Jag skulle säga så här att det är egentligen den minsta delen av det moderna kriget. Vi har egentligen aldrig upplevt någonting annat än att vi befinner oss i ett krig. Sen så kan man väl också säga att vi som bor i det här landet inte har upplevt effekterna av den rent kinetiska delen i modern tid, utan det var väldigt länge sedan. Däremot så utsätts vi för de andra delarna av det moderna kriget dagligen utan att vi kanske så mycket tänker på att det är det som faktiskt pågår. Så att vi ska försöka reda lite i det här begreppet och vi ska försöka reda lite i andra begrepp som florerar. Vi ska börja med att titta på lite konstiga saker som hände för några år sedan.
Då kom det fram i media att NSA spionerade på europeiska toppolitiker genom den danska säkerhetstjänsten. Det står det så här att NSA har samarbetat med danska militära underrättelsetjänsten för att spionera på Tysklands kansler Angela Merkel och franska och norska ledande politiker. Det visar en granskning som Danmarks Radio gjort i samarbete med SVT, NRK, NDR och en massa andra public service medier runt om. Och det är ju lite speciellt i sig. Och sen tog det inte många dagar innan man kom fram till att USA har spionerat på svenska politiker med hjälp av Danmark. Då står det så här, den 30 maj 2021. Amerikanska underrättelsetjänsten NSA har med dansk hjälp spionerat på ledande politiker och höga tjänstemän i Sverige. Det kan SVT Nyheter avslöja tillsammans med, hela public service-gänget. Och det här avslöjade man alltså att NSA höll på med genom Danmark, med Danmarks hjälp. Och det vart lite skriverier om det här och allmän oro i den politiska delen av vårt land. Det var till och med så att man kallade då dåvarande försvarsministern man bjöd in honom till Agenda för att svara på det här. Och vi ska titta på ett klipp från den intervjun och så ska vi ställa oss lite frågor efteråt. Amerikanska NSA har alltså möjlighet att avlyssna fiberkablarna som går genom Sverige på samma sätt då som i Danmark. Vet du vad amerikanerna avlyssnar från de svenska kablarna? Vi säger så här att det är inget konstigt att vi samarbetar med USA. Vi har också sedan långt tillbaka ett etablerat underrättelsesamarbete med USA. Det här är ingenting som för min del är någonting som jag tycker att man behöver dölja eller inte kan stå för. Vi har den relationen. Har du koll på att USA inte avlyssnar danska politiker via de svenska kablarna? Ja, jag säger så här att hur det här läggs upp, det är ju sekretessbelagt. Men vi bedriver inte verksamhet riktat mot andra länder i Norden. Vi driver inte någon form av aktivitet riktad mot danska eller norska politiker. För den här frågan blev aktuell efter Snowdens avslöjande 2013. Och danskarna har ju nu utrett detta och kommit fram till att man faktiskt då har avlyssnat svenska politiker. Har ni säkerställt det i Sverige, att det inte sker liknande här i Sverige, att man avlyssnar danskar? Jag har ingen som helst information om att vi skulle bedriva någon form av sådan verksamhet eller att det har ingått i sig något utbyte. Så vi ska lita på dig då på samma sätt som danskarna skulle lita på sin regering? Om vi säger så här, vi jobbar hela tiden med de här frågorna på ett oerhört seriöst och genomarbetat sätt. Jag går ju själv igenom hur de här inriktningarna ser ut innan de går till myndigheterna. Och det är noggranna, omfattande genomgångar. Så att det här är ingenting som hanteras med vänster hand eller är någonting som man inte tar på allvar. Det här är frågor om verkligen hur den djupa staten ska fungera. Så att det här är djupt seriösa frågor. Och då är det så här också, att sker det misstag och kommer det fram saker som inte är bra, då ska man åtgärda det. Ja, det där är ju allt lite speciellt får man ändå säga. Det är lite grejer som dyker upp i det här som Hultqvist säger som man kan undra lite vad det är han pratar om, kort sagt. Och så här. Jag gör väl reflektionen att det är i alla fall 2 uppenbara frågor som man av någon anledning då inte ställer till Hultqvist efter hans lilla anförande. Och den första frågan som är helt given är väl varför avlyssnar NSA svenska politiker? Den ställs inte. Varför avlyssnar NSA svenska politiker? Den är väl högst relevant. Den andra frågan, Peter Hultqvist. Vad är den djupa staten? Han säger att det här är frågor om hur den djupa staten ska fungera. Ja, fundera på den. Vad menar Hultqvist här egentligen? Och just den djupa staten.
Vad handlar det om? Den djupa staten. Och då kommer en liten foliehatt där. Vad kan det bero på? Är den djupa staten en konspirationsteori? Om man har hört uttryckas både här och där. Eller är det en dold maktstruktur? Det här kommer man börja behöva fundera över. Det är mer och mer saker som kommer fram att det finns saker man inte har pratat om öppet förut. Men av någon anledning så kommer det här mer och mer i etern. Och att våran då sittande försvarsminister tar det här uttrycket i sin mun och säger det här handlar om hur den djupa staten ska fungera, och kommer det fram saker som inte är bra, då måste man åtgärda det. Det är väl lite konstigt, tycker jag. Så den djupa staten, vad syftar uttrycket då egentligen på? Ja, det syftar på att det skulle då finnas en maktstruktur som verkar genom inflytande på olika sätt utan att synas. Gemene man märker inte av att det är saker som pågår bakom kulisserna, men Hultqvist tycker uppenbarligen i alla fall att den djupa staten ska fungera. Här nere har vi lite farbröder, lite gubbar. De har sagt lite olika saker. De har väl hyfsat framträdande personer, kan man väl ändå säga utan att överdriva. Längst ner till vänster har vi alltså Netanyahu, Israels premiärminister. Vi har Peter Hultqvist. Vi har Recep Tayyip Erdogan. Och vi har Donald Trump. Och de här individerna har också pratat om det här. Netanyahu har sagt vid flera tillfällen egentligen: den djupa staten har alltid styrt i Israel. Här finns det ingen demokrati. Han har även sagt att den djupa staten är djupt infiltrerad i den här regeringen. Och det är också lite konstigt. Alla verkar ju få en foliehatt på sig på något sätt. I Turkiet så finns det ett begrepp som heter derin devlet. Det är egentligen en direkt översättning på samma begrepp, den djupa staten, fast på turkiska. Och Erdogan, han säger att derin devlet har alltid funnits i Turkiet. Det är ju lite speciellt. Och Hultqvist säger det här är frågor verkligen om hur den djupa staten är tänkt att fungera. Och Donald Trump har ju tjatat om det här med Deep State ända sedan han ställde upp i presidentvalet 2016. Och nu senast, bara för några dagar sedan, så sa han så här att jag kommer fullständigt att utplåna den djupa staten. Om Hultqvist tycker att det är frågor om hur den djupa staten är tänkt att fungera, den har alltid funnits i Turkiet enligt Erdogan. Den finns i Israel enligt Netanyahu. Och Donald Trump kommer fullständigt utplåna den. Men den finns inte. Det är en konspirationsteori. Då är ju frågan, vad pratar de här gubbarna om egentligen? Och varför verkar Netanyahu, Erdogan och Trump tycka att det här är någon form av gemensamt problem? Men Hultqvist funderar över hur den är tänkt att fungera. Det här kan bli väldigt konstigt framöver. Och det är därför det är extremt viktigt att ta in information så man förstår det här. Det här är en svensk farbror som heter Wilhelm Agrell. Han är professor i underrättelseanalys. Det är väl en av våra mest framstående professorer och man säger författare av böcker som berör det här området med underrättelsetjänster, militärer, ubåtar och annat. Ni kan googla på Agrell, ni kan titta på hans wiki och titta på hur mycket böcker han har skrivit. Det är en gedigen lista helt enkelt. Han borde vara ganska insatt i det här. Och då är det så speciellt att 2017, 5 dagar innan Donald Trump
tillträdde som president, alltså den 15 januari 2017. Trump tillträdde den 20. Så skriver Wilhelm Agrell en artikel i Sydsvenska Dagbladet som heter "Mot den djupa staten kan ingen vinna". Det tycker i alla fall jag är lite speciellt. Och jag tänkte jag skulle bespara er att behöva leta upp den här själva. Så jag ska faktiskt läsa den för er. Den är relativt lång så att vi får ha lite tålamod helt enkelt. Och här gäller det att fundera på vad det är som faktiskt skrivs. Jag läser. Mot den djupa staten kan ingen vinna alltså. 1964 gav de bägge amerikanska journalisterna David Weiss och Thomas B. Ross ut boken The Invisible Government. Och detta var långt före den läckta Pentagon-rapporten, Watergate och kongressens granskning av CIAs och FBIs operationer. Var nästan ett halvt sekel före Edward Snowden avslöjanden om NSAs globala massövervakning. Weiss och Ross menade att det i USA sedan andra världskriget vuxit fram en parallell maktstruktur för nationella säkerhetsfrågor bortom konstitutionens maktdelning och medborgarnas insyn och kontroll. Den osynliga skuggregeringens styrka var att den inte hade någon fast struktur utan bestod av sammanlänkande nätverk med stora underrättelse- och säkerhetstjänsterna som noder. Det Weiss och Ross beskrev var det som senare i andra delar av världen skulle ges namnet den djupa staten. En maktstruktur som kunde överleva regimförändringar, folkliga uppror och fortlöpande utrensningar. 1968 vann den republikanska utmanaren Richard Nixon presidentvalet och bestämde sig för att göra rent hus i Washington och i allmänhet och på CIA i synnerhet. Nixon började med att som president-elekt upprätta sitt tillfälliga högkvarter på säkert avstånd i ett hotell i New York. Efter en tid fick den dåvarande CIA-chefen Richard Helms på bakvägar veta att det var inte någon idé att fortsätta skicka den dagliga underrättelsebriefingen till den blivande presidenten eftersom han ändå inte läste dem. Det staplades bara på hög i ett skåp. Den nationella säkerhetsrådgivaren Henry Kissinger meddelade Helms att om CIA i fortsättningen hade något ärende till presidenten så skulle det gå via honom. Nixon var inte ointresserad av utrikespolitik, tvärtom. Att han inte ville veta av CIAs alster hade andra orsaker som så småningom gick upp för Helms. Nixon var övertygad om att det var CIA som låg bakom hans valnederlag mot JFK 8 år tidigare genom att förse denne med lämpliga läckta underrättelser. Och den nyvalde presidenten var lika övertygad om att hans underrättelsetjänst fortsatte att konspirera mot honom, att dess personal såg ner på honom och tänkte sabotera hans politik, bland annat genom att ständigt tjata om kriget i Sydostasien gick dåligt och var omöjligt att vinna. Nixon ville, som de flesta presidenter och premiärministrar, höra uppmuntrande underrättelser som bekräftade att de beslut man fattat var riktiga. Men Helms kunde ändå aldrig riktigt förstå logiken med en president som ständigt uppträdde som en motståndare till de organ som hans maktutövning var tänkt att bygga på. Alla underrättelse- och säkerhetstjänster har en potential i att skada sina överordnade. Denna obalans i maktförhållandena är strukturell och bottnar i att tjänsterna, vare sig de vill eller inte, som en följd av sitt insamlande av information kommer i besittning av material som i fel händer och i fel sammanhang kan vara pinsamt, skadligt eller utgöra politisk dynamit. Om man dessutom medvetet samlar på sådant material lever den exekutiva makten farligt. En som personifierade denna destruktiva potential var den gamle fruktade FBI-chefen J. Edgar Hoover, som alltid såg till att ha den inom lämpligt räckhåll i sitt kassaskåp. Honom hade Nixon också gärna att bli av med, men han vågade inte. Hoovers livförsäkring var ett klassiskt grepp som även den hade sin motsvarighet i små länder som Sverige, där den djupa staten utgjorde en av folkhemmets hörnpelare. I början av 1970-talet ville regeringen Palme helst avlägsna den bångstyrige rikspolischefen Carl P. Persson. Men denna hade samlat på sig lämplig ammunition om den då fortfarande hemliga underrättelsetjänsten IBs massövervakning. Den synliga delen av den djupa staten hotade att avslöja den dolda.
Det hela gick så långt att Palme en kväll sökte upp den dåvarande expeditionschefen i justitiedepartementet, Ingvar Gullnäs, på dennes tjänsterum och bad honom att ta reda på om rikspolischefen verkligen hade något gömt i sitt kassaskåp. Gullnäs lyckades så småningom på omvägar få bekräftat att här fanns bomber och dynamit. Nixon föll så småningom på eget grepp. Han litade inte på den djupa staten utan lät sina egna rörmockare göra hembesök på det demokratiska partihögkvarteret i Watergate-komplexet för att snoka reda efter på något politiskt användbart, det vill säga komprometterande. Den djupa staten behövde här bara låta händelserna ha sin gång. CIA lät bli att ta på sig skulden för inbrottet och vägrade med hänvisning till nationella säkerhet stoppa FBI:s brottsutredning. Den ena handen visste precis vad den andra gjorde och tog strupgrepp på presidenten. Visst hade Nixon i kraft av sin formella exekutiva makt låtit kvasten gå bland clownerna i Langley och sett till att hans torpeder avskedat 1000 agenter. Men till sist var det ändå Nixon själv som blev det 1001:a offret och fick ta till flykten över Vita husets gräsmatta. När Donald Trump nu blåser till strid mot den federala underrättelse- och säkerhetsapparaten anknyter han alltså till en politisk tradition som går långt tillbaka, men trots det känns märkligt välbekant med Trump Tower som maktens motpol och de olästa eller ohörda underrättelseorienteringarna som kvitto på misstro och ointresse. Också det läckta komprometterande mejlen från det demokratiska partiet framstår som en bekant från det föregångna med komprometterande potential i flera riktningar. Men det finns också viktiga skillnader. En av dem är att Trump, tvärt emot Nixon, saknar både politisk erfarenhet och intresse för utrikespolitik. Det gör honom paradoxalt nog mindre beroende av underrättsapparaten, åtminstone fram till det ögonblick då hans administration konfronteras med sin första utrikespolitiska kris. En annan och kanske viktigare skillnad är att det som på 1960- och 70-talen framstod som en formidabel underrättelseapparat idag är något helt annat. Efter 2001 har det amerikanska underrättelsesystemet vuxit till ett imperium som ingen utomstående mäktar överblicka. Till utomstående räknas inte bara journalister och kongressledamöter utan också ministrar och presidenter. Något som i turbulensen i Snowdens avslöjanden visat. Ingen kan längre kontrollera väktarna, om någon någonsin kunnat det. Det Donald Trump har utmanat är alltså inte några clowner i Langley eller lättdränerade småpölar i utkanten av Washington-träsket, utan den djupa staten i den mest utvecklade och utbyggda formen den någonsin har haft. I en sådan maktkamp finns det i längden bara en tänkbar vinnare och några tänkbara reträttvägar, varav åtminstone en går över Vita husets gräsmatta. Ja, vad ska man säga? Agrell säger alltså precis det Trump själv säger, att han utmanar den djupa staten. Här kan man ju börja fundera lite på Trumps relation med media. Vi hoppar ut i storbild en gång. Trumps relation med media. När Trump ställde upp, eller rättare sagt innan han ställde upp i presidentvalet 2016, så var han nog en av USAs mest firade personer. Om man tänkte på the American Dream, alltså framgångsrika personer i USA som människor generellt sett såg upp till, så var nog Donald Trump en av de allra främsta. Han hade egna tv-program, han hade reality shows, han var med i Simpsons, han var överallt och han framstod som någon som människor såg upp till. Och han var firad medialt. Han var medias guldgosse nästan, i princip. När det gick upp för den här apparaten att Trump var ett reellt hot, då vände media sig mot Trump över en natt. Och det här med att han är elak på Twitter och sådär, det är absolut, det är han. Det finns en poäng med det. Och det var även Trump som myntade uttrycket fake news. Och någonting som jag tror man
måste se lite dåligt ändå om man inte har upptäckt de sista åren är att där mainstream media håller på med i mångt och mycket, det är ren opinionsbildning, alltså agendasättande journalistik, och det säger man öppet idag att det är där man håller på med. Jan Helin som numera är SVT-chef, han har sagt det öppet att vi ska hålla på med agendasättande journalistik. Själv kan man ju tro att public service uppdrag är väl att belysa verkligheten och informera medborgarna om väsentligheterna i den här verklighetsbeskrivningen. Där kan man ju fundera på själv om det verkligen är så nu för tiden. Om det någonsin har varit så, vilket vi får hoppas. Vi hoppar tillbaks in i vår PowerPoint. Och då är ju frågan här, om den här djupa staten då uppenbarligen finns då enligt alla de här prominenta herrarna. Hur verkar den här djupa staten utan att synas? Man har ju varit inne på det här med underrättelsetjänster och annat. Vi tittar lite på vilka beståndsdelar det här finns, och då kommer vi in på det här med moderna kriget igen. Vad menar vi när vi säger det moderna kriget? Och vi menar alltså att det finns beståndsdelar i det här kriget. Och man måste förstå vad det handlar om för att fatta vad det moderna kriget är. Vi har den minsta delen som jag pratade om i inledningen av det här programmet. Kinetisk militär verksamhet. Vi har ekonomin som är den näst största delen. Och vi har informationshanteringen där underrättelsetjänsterna inte spelar någon ringa roll. Inte heller media spelar någon ringa roll i det där. Kinetisk militär verksamhet kan man säga står ungefär 5% av helheten i det moderna kriget. Och ekonomin ungefär för 15%. Även om båda delarna är viktiga komponenter så är den absolut största delen informationshanteringen. Vi tänker oss att den består ungefär av 80% i det moderna kriget. För att det handlar så mycket om att styra informationsflöden. Det handlar om hållhakar inom underrättelser. Det handlar om informationsförsteg mot ens motståndare. Om man nu säger att Trump utmanade den djupa staten och djupa staten sitter på underrättelsetjänstkontrollen i någon form. Hur har han då informationsförsteg? För om man inte har informationsförsteg så är det väldigt svårt att motverka. Och det här man måste börja tänka lite på vad det innebär att bli president i USA. Att man även då är högste militära befälhavare. Och i vilken mån den militära underrättelsetjänsten i USA är korrumperad, det lär återstå att se. Vi tror väl på att det är den minst korrumperande delen. Men om man tittar på det här, vad handlar de här olika delarna om? Hur har man styrt det här? Det militärindustriella komplexet, alltså de privata intressen som kontrollerar vapenindustrin, är en jättestark kraft i det moderna kriget och har varit ännu starkare historiskt sett. Det finns gamla amerikanska presidenter, bland annat Eisenhower. Det finns ett tal med honom, det skulle jag kunna visa någon gång. Där han pratar om faran med det växande militärindustriella komplexet som har inflytande i maktens korridorer, som verkar i bakgrunden. Och att de intressena ska matcha med befolkningens väl och ve och befolkningens bästa. Det varnar han för att det där kan bli problematiskt, minst sagt. Om man tittar på ekonomin då, ja, vi har någonting som heter bankregleringen. All vår bankreglering styrs egentligen från ett och samma ställe av Baselkommittéerna. Det finns vi har ju ett centralbanksystem. Och centralbankerna, vi har i Riksbanken här i Sverige som är världens äldsta centralbank. Det här systemet uppfanns ju någonstans. Sen gick det på export. Men man har sedan 1931 en centralbankernas centralbank kan man säga som heter Bank for International Settlements. Som egentligen reglerar all bankverksamhet.
Så att kontroll över pengarna kan vi nog säga är hyfsat viktigt ändå. Om man inbillar sig att det är riksdag och regering som bestämmer över pengarna, då får man nog fundera ett par varv till faktiskt. Det finns mängder med föreläsningar idag om hur pengar skapas, vad pengar är, vad det för med sig implicit. Pengar skapas som räntebelastade skulder i bankernas balansräkningar. Och den här räntekomponenten gör att det blir ett växande underskott. Alltså vi har hela tiden ett växande underskott i ekonomin som det går åt mer pengar för att fortsätta betala, och till slut så går det inte längre. Det kan vi ta ett helt avsnitt om, så att vi hoppar över till informationshanteringen nu, som är den absolut största delen. Och den absolut största spelaren, som alltid har varit den största spelaren, det är underrättelsetjänsterna. Och det här kan man väl säga, om man tittar i backspegeln lite grann, hur det här har utvecklats över tid. Hur den moderna underrättelsetjänstapparaten ser ut kontra hur den såg ut tidigt 1900-tal, första, andra världskriget, när det var mycket spioner. Det var mycket fysisk informationsinhämtning mellan individer. Men givetvis fanns det avlyssning redan då. Men informationsflödena var inte alls så här stora som de är idag. Men då handlade det om telekom och det handlade om krypto. Alltså telekomavlyssning på det reguljära telekomnätverket. Det handlade om kryptoavlyssning när man körde över telekomnätverket också givetvis. Men man hade en kryptomaskin i varje ände för att säkra att ingen satt i mitten och lyssnade. Och det är också en fråga som det finns mängder med saker att berätta om historiskt. Hur det här hela tiden har riggats med en man in the middle, som vi säger ibland. Så att det sitter någon och lyssnar när alltid sitter och lyssnar på allting. Och det här ser lite annorlunda ut idag, som sagt, mot vad det har gjort. Men det är samma princip i alla fall, att någon ser hela tiden till att få informationsförsteg. Och när Agrell pratar om underrättelsetjänsterna och som en del av den djupa staten, men den djupa staten inte finns, då måste man börja fråga sig, vem är det som vill att vi ska veta det här och vem är det som inte vill att vi ska veta det här? Om den här djupa staten finns, då ligger det inte i djupa statens intresse att vi vet om det. Om vi ska fortsätta att tro på att vi har en riktig demokrati, att det inte är en massa andra lirare som springer i bakgrunden och bestämmer genom hållhakar, inflytande, kontroll på pengar och så vidare. Kontroll på naturresurser inte minst. Men vi går vidare, vi ska inte bli för långrandiga i det här. Nu ska vi titta lite på den moderna informationshanteringen. Hur ser det här ut idag? Lite mer än vad det har gjort förut. Då kan vi börja med att fråga oss, vilka är Big Tech? Det är Google, Amazon, Meta, gamla Facebook. Det är Microsoft, Apple. Det finns givetvis bubblare i det här också, typ som ByteDance som äger TikTok. Men de håller på med ungefär samma sak. Utom att deras produkter ser lite olika ut, så är principen detsamma, att det handlar om informationshantering och informationsinsamling. Och vi ska titta lite på hur och vad jag menar egentligen. Då ska vi också fråga oss, hur används vår information egentligen? Att lagstiftning och så vidare behöver anpassas efter att vår verklighet har förändrats när det gäller hur vi konsumerar information och vilka digitala tjänster vi använder och så vidare. Det finns det nog inget tvivel om. Lagstiftningen är ju en bit i det här, men ja, samtidigt så fortsätter ju den här debatten om vilken roll sociala mediejättar spelar och vilka spelregler som ska gälla. Inte minst så det finns ju en väldigt viktig fråga i det här som har precis med det här hur den information som techjättarna samlar in faktiskt används. Vem samlar in vad? Vad vilka syften och förhåller man sig ens till det syftet? Jag ska titta lite på det här, för du har väl läst villkoren
När man godkänner villkoren för att använda Facebook eller TikTok eller vad det än är, då finns det massa villkor som man gärna ska läsa igenom. Gör ni det? Gör någon det? Vi ska titta på en bild här. Det här är alltså Terms of Service, alltså avtalsvillkoren för de populäraste digitala online-tjänsterna. Och man gjorde en undersökning för ett antal år sedan där man tittade på ålderskategorin 18-34. Där man bedömde då i den här undersökningen att 97% av de människorna som använder de här tjänsterna inte läser villkoren överhuvudtaget, utan man bara trycker på accept och går vidare. Jag skulle nog säga att den där siffran är nog närmare 100. Inte ens människor som är lagda åt det hållet jag är lagda åt när det gäller att vara intresserad av detaljer läser nog allting man godkänner så att säga i de här tjänsterna. Om vi tittar på det här, vi ska låta den här bilden rulla snart. Om vi tittar på 2 ikoner högst upp till höger där under texten, så har vi en som ser ut som en klocka. Den kommer att illustrera hur lång tid det tar att läsa de här respektive avtalsvillkoren. Om vi förutsätter att man har en hastighet ungefär på 240 ord per minut. Och det är ganska fort, eller det är väldigt fort. Den andra ikonen som ser ut som ett litet papper med ett förstoringsglas, den kommer tala om hur många ord det är i den här texten. Så vi låter den här rulla. Så ska vi se om jag hinner prata samtidigt. Det handlar om, just den här bilden, handlar om Facebook, Instagram, Spotify, Twitter, LinkedIn, Tinder, YouTube, Apple, Amazon, Zoom, TikTok, Netflix, Microsoft och Uber. Vi rullar. Nu ska vi se. Instagram tar nästan 10 minuter, Netflix 11 minuter, YouTube 13:42, Amazon 14 minuter, Facebook 17 minuter, LinkedIn 18, Konstitutionen nästan 19 minuter, Uber 23 minuter, Twitter 23, Tinder 25, Zoom 30, Apple 30 minuter. Läser man hela US Bill of Rights i den här hastigheten så är det 31 minuter. Och nu den som är stapeln till höger här som är väldigt lång, det är Microsofts alla avtal. Och det tar över en timme att läsa i den här hastigheten. Och som jag sa så är det här en väldigt snabb läshastighet. Man hinner läsa nästan hela Macbeth av Shakespeare på en timme. Man hinner läsa hela Art of War av Sun Tzu på 50 minuter. Då förstår ni att det här är en väldigt snabb takt. Och det finns inte en sportslig att någon orkar läsa alla de här villkoren. De är långa, de är komplexa, de är skrivet på ett juridiskt komplicerat språk och det har givetvis ett syfte att inte folk ska läsa dem. Och då kommer ju då frågan, vad samlar de in? Vad samlar techjättarna in för information? De samlar in allt. Allt de kan. Allting som de kan samlar de in. Och vi har nog godkänt det mesta också. Och det är väl lite speciellt. Det är ju inte bara jag som sitter och pratar om de här sakerna, utan det kom en film för några år sedan nu, 2020. Det kom det en film som heter The Social Dilemma. Den finns på Netflix. Den fokuserar lite på att illustrera det här att techjättarna samlar in och kartlägger information för att säga tjäna mer pengar. Och det är ju ett perspektiv i det här, men det är absolut inte det mest beklämmande. Men vi har tagit med friheten då att texta en trailer från den här filmen som jag tänkte vi skulle titta på, och sen pratar vi vidare sen. What I want people to know is that everything they're doing online is being watched, is being tracked, is being measured. Every single action you take is carefully monitored and recorded. Exactly what image you stop and look at, for how long you look at it. Oh yeah, seriously, for how long you look at it.
They know when people are lonely, they know when people are depressed, they know when people are looking at photos of your ex-romantic partners, they know what you're doing late at night, they know the entire thing. Whether you're an introvert or an extrovert, or what kind of neuroses you have, what your personality type is like. They have more information about us than has ever been imagined in human history. It is unprecedented. Ja, det där är väl lite speciellt. Det är ju tydligen så att de samlar in precis allt, precis som jag säger. Se gärna den där filmen. Den finns nog fortfarande på Netflix och den heter The Social Dilemma. Finns med svensk text där också. Och då är nästa fråga, varför samlar man in all den här informationen för? Ja, om man ska titta på den officiella affärsmässiga förklaringen från techjättarna så har de en informationsdriven affärsmodell som det så fint heter. Det innebär egentligen att det är du och din information som är deras produkt. Det är inte om någon av er har funderat så mycket på det här med Facebook till exempel. Hur klarar man av att finansiera den här jätteapparaten? Det är otroliga pengar som krävs för att driva en sån stor infrastruktur och så många servrar och så mycket konnektivitet för så många användare samtidigt. Det är absolut inte gratis. Och tro att det skulle finansiera sina reklamintäkter kan man väl säga är lite naivt. Men att det handlar om reklamintäkter också, det gör det definitivt. Och det man använder den här informationen till primärt och hos techjättarna, det är att man kan, så att säga, man kartlägger individer utifrån beteendemönster och hur man använder sociala medier. Alltså vilken typ av enhet du sitter på, vilka bilder du finns på. Det finns ju ansiktsigenkänning idag. Man bjuder ju på det dessutom själv. När man taggar sig själv och sina vänner i foton, då känner AI igen vem som är vem. Man gör preferenskartläggningar egentligen. Man kan kartlägga varenda individ ner på en sån fingranulär detaljerad nivå så man vet i princip hur väl en reklaminsats, om AI skickar in någonting i ditt flöde som om de gör reklam om, så vet de ungefär på hur stor sannolikheten är att du faktiskt klickar på det här och även sannolikheten att du faktiskt gör ett köp. Sen är det ju det här också. Informationen kan även säljas vidare eller hamna hos andra parter. Och hur vet vi då hos vem vår information finns? Eller på vilket sätt den används? Fundera på det. För det vet vi inte. När vi lämnar ifrån oss vår information, alltså när vi använder de här tjänsterna på olika sätt, så används den här informationen om hur vi använder tjänsterna, om vilka vi är, vad vi använder dem till, vart vi finns någonstans, hur vi ser ut. Den informationen går ut i etern och den går in i techjättarnas databaser. Och sen kan de sälja den vidare eller bereda tillgång till andra parter. Och då är det många som fortfarande tror jag känner så här att men vad spelar det för roll? Att techjättarna vet precis allting om oss. Finns det några risker med det? Alltså vad vi surfar på, vem vi pratar i telefon med, vad vi gillar, vad vi inte gillar, hur vi ser ut, vilka våra vänner är, hur våra barn ser ut och så vidare och så vidare. I korthet då så vet de i princip allting om oss. Och då tänker folk, ja men jag har ändå inget att dölja. Och så kan man givetvis resonera om man vill. Men då säger jag så här, kommer du alltid känna att du inte har någonting att dölja? Du vet inte vem det är som tar del av informationen eller vem som kartlägger dig av vilken anledning. Det finns ett uttryck som jag tror många har hört. Det går så här. Internet glömmer aldrig. Och då lägger jag till. Underrättelsetjänsterna glömmer inte heller. På tal av underrättelsetjänsterna då. Edward Snowden. Vad gjorde han egentligen?
Ja, han var ju CIA-anställd en gång i tiden. Och sen så blev han konsult för NSA. Och när han var på NSA så fick han för sig att han skulle läcka massa topphemlig information om massavlyssning och massövervakning som NSA och hela den här underrättelsetjänstapparaten bedrev. Om vi nu tänker oss med färskt i minnet att Agrell har förklarat för oss vad den djupa staten är när det gäller underrättelsetjänsterna. Vem var det Snowden egentligen skadade när han läckte det här? Var det den amerikanska demokratiska processen eller var det underrättelsekollektivet? Alltså den djupa statens informationshanteringsarm. Han läckte ju de här uppgifterna till 2 tidningar som inte direkt är på Donald Trumps sida i alla fall. Washington Post och The Guardian. Han flydde ju då till Hongkong till att börja med, där han träffade de här tidningarna. Och sen så flydde han ju vidare och han fick hjälp av WikiLeaks. Han landade 2013 i Ryssland, i Moskva, och blev upphämtad av en diplomatbil som man tror tillhörde Ecuador. Och vid den tiden, om jag inte minns fel, så satt väl Assange på Ecuadors ambassad. Så att WikiLeaks och Julian Assange hjälper Edward Snowden känns ändå någonstans som att Snowden är på rätt sida om strecket. Även om han skadade NSA. Och amerikanerna idag tycker ju att NSA är ju faktiskt en av de goda. Det är CIA och så vidare som är de dummare underrättelsetjänsterna. Jag tror inte att det är så svart eller vitt. Jag tror det finns bra personer, det finns dåliga personer. Lite överallt. Allting handlar ju trots allt om individer och individers beteenden. Men han hamnade i alla fall i Ryssland. Och så satt han där i Ryssland, trots att Ryssland är ju det mest korrupta landet i världen då, om man liksom lyssnar på nyheterna idag. Men han blev i alla fall kvar där en stund och han sökte asyl. Han sökte asyl på Island. Och sen erbjöd Venezuela Snowden asyl. Alltså Venezuela hörde av sig och sa, men du kan få asyl hos oss den 6 juli 2013. Men han var inte så sugen. Han ville inte till Venezuela. Han ville inte ha asyl där. Om det kan ha att göra med att den här strukturen, den djupa staten, fortfarande finns i Venezuela vid den tiden. Att han var därför han inte ville dit. Det kan man ju fundera över. Och då är också nästa fråga, om han väljer att stanna kvar i Ryssland istället, vilket han gjorde, åtminstone ett tag då sa man ju. Då är frågan, vilket inflytande har den här strukturen i Ryssland nu för tiden? Om han kände sig tryggare i Ryssland än i Venezuela. Kan man också fundera på. Och vi som är lite som vi är när vi lyssnar och tittar på information. Vi trodde ju då att Snowden sitter nog kvar i Ryssland, men han var på hemlig ort hette det. Och man sa så här att 31 juli 2014 så lämnade han Ryssland. Det tänkte vi så nej, det där är inte säkert det stämmer. Vi tror han är kvar där, men det såg i alla fall bra ut. Han lämnar Ryssland, för Ryssland är ju hemskt. Och han befann sig då alltså på hemlig ort sen. Men nu har det ju kommit fram nu senaste månaderna att han är ju faktiskt kvar i Ryssland. Och han blir nog kvar i Ryssland också, tror vi. Vi tror inte att han kommer därifrån. Jag tror inte att han vill därifrån. I december 14 så fick han ett pris som heter The Right Livelihood Award. Det brukar beskrivas som det alternativa Nobelpriset. Och det finns kanske en poäng i det här någonstans som vi kanske inte ska gå in på just nu. Men att han inte blev påtänkt för Nobelpriset. Snowden avlyssnade ju en av de största underrättelseskandalerna i världshistorien. Alltså att det finns en struktur som massövervakar allting. Men något Nobelpris blev det aldrig tal om. Fundera på den.
Han skrev en bok när han var på flykt som heter I allmänhetens tjänst. Det kanske är så att han är i allmänhetens tjänst. Han pratar här om dels anställningen inom underrättelsetjänsterna, men han pratar om sin uppväxt. Han pratar om hans växande intresse för hacking. Sen hur mycket som faktiskt stämmer överens med verkligheten när det gäller Snowdens egna liv och hans uppväxt och sådär i böckerna, det får man väl ta med en nypa salt. Men däremot, det man vet idag faktiskt stämmer överens med verkligheten väldigt väl, det är den här massövervakningen av NSA och Five Eyes som han avslöjade. Vad är då Five Eyes för er som inte är så insatta i ämnet? Five Eyes, det är alltså ett signalspanings- och underrättelsesamarbete som bottnar i UQSA-avtalet som kom till 1946. Det var alltså ett bilateralt avtal från början mellan Storbritannien och USA, att man hjälpte varandra med att byta underrättelseinformation från signalspaning med varandra. Men det här utökades ju sen då till att innefatta USA, Kanada, Storbritannien, Australien och Nya Zeeland. Det är lite man får lite kolonialtankar nästan när man ser den där listan, men så kan det ju vara. Och Edward Snowden då själv beskriver det här Five Eyes-kollektivet som en övernationell underrättelseorganisation som inte lyder under lagarna i sina egna länder. Och dokument som han läckte då 2013 avslöjade att Five Eyes-länderna har ju spionerat på varandras medborgare och delat informationen med varann för att kringgå de här lagarna som finns i nästan varje land om att underrättelsetjänsterna inte får spionera på sina egna medborgare. Det kommer ju runt lite snyggt då om man spionerar åt varann och sen delger varandra informationen. Då har man ju per definition inte brutit mot lagen. Det är lite speciellt. Sen utökades det här samarbetet mer och sen pratade man om Nine Eyes. Så det var Five Eyes-länderna plus Frankrike, Nederländerna, Danmark och Norge. Så att den här, om man nu låter sig tänka lite fritt då, och så som Snowden beskriver den här strukturen med Five Eyes, man kan inte låta bli att tänka så här, har det här med den djupa staten att göra? Är det rent av samma struktur? Fast med olika namn och i olika sammanhang. Det tål i alla fall att tänka lite på. Men det här utökades ännu mer sen. Sen pratar man om 14 Eyes. Det är alltså 9 Eyes-länderna, Tyskland, Belgien, Italien, Spanien och Sverige kom med där på slutet. Och Sverige är lite speciellt i det här sammanhanget och historiskt är det ännu mer speciellt i underrättelse- och avlyssningssammanhang. Det finns en föreläsning på YouTube som belyser Sveriges roll lite grann i det här. Den heter Spionfabriken. Det är en kille som heter Carl Norberg som håller den. Och nu när ni har fått en liten crash course här i den djupa staten och det moderna kriget så rekommenderar jag er att gå och lyssna på den föreläsningen. Den kan vara lite svår att ta till sig om man inte har så mycket förståelse i de här frågorna. Men nu när ni har lyssnat på det här så kanske det har väckt lite tankar. Så gå och sök upp Spionfabriken Sverige på YouTube med Carl Norberg. Den är värd väl sin tid att lyssna på. Även om den är lite lång. Men kort, rakt och enkelt är inte alltid lösningen. Ibland måste man förstå ganska mycket för att kunna göra korrekta analyser och dra bra slutsatser. Lyssna på den. Det som ska tilläggas till det här 14 Eyes-samarbetet är ju att det finns ett antal länder som räknas som partners också. Och då har vi snart ringat in hela västvärlden, Japan och Sydkorea också i det här. Vi ska titta lite grann på, här blir lite fördjupning nästan, men det här är lite kul tycker jag, eller intressant i alla fall, kul vet jag inte om det är egentligen. Det Snowden läckte, vi ska ta 4 exempel och titta på vad det var han faktiskt talade om. Och då börjar vi så här.
ett program som han läckte information om var ett program som kallas för Muscular, alltså ett signalspaningsprogram. Som NSA och GCHQ bedrev tillsammans. Och GCHQ, det är den Storbritanniens motsvarighet till NSA, deras signalspaningsmyndighet. Vad var det här för någonting? Jo, det här var en typ av inhämtning av information via bakdörr. Och det lät ju spännande. Vad är det där för bakdörr? Vart går den någonstans? Jo, den går till en informationskälla. Och den informationskällan var Googles och Yahoos privata moln. Där hade NSA och GCHQ bakdörrar in i. Det är väl fint. Och så tittar vi på nästa. Och den här är väl en av de mest välkända skulle jag säga. Den kallas för Prism. Eller Prisma på svenska. Det var ett NSA-program. Det handlade om inhämtning av data från kommersiella företag. Och vad var det för metod man använde? Direktinhämtning via söktermer. Man kunde alltså söka i någon form av datakälla här med olika termer, typ som att googla. Vad var det för informationskälla på den här direktinhämtningen via söktermer då? Jo, det var Microsoft, Yahoo, Google, Facebook, Paltalk, YouTube, America Online, Skype, Apple, etc. Och den här Prism-programmet samlar in lagrad internetkommunikation baserat på krav som ställs på de här internetföretagen i en speciell lagstiftning som kom till 2008. Det var ett tillägg i Foreign Information Surveillance Act, FISA. Och det här tillägget kallas för FISA Amendments Act Section 702. Och det här tvingar de här kommersiella företagen att ha öppna spjäll för de här underrättelsetjänsterna. Och det här kan vi borra in ner i djupare vid tillfälle. Men att det här pågick och förmodligen fortfarande pågår i en eller annan form, det avslöjade Snowden. Sen tittar vi på ett annat program som heter X-Keyscore, som också är ett av de mest välkända. Och det var NSA. Och det var X-Keyscore fungerar ungefär som en sökmotor, som jag sa nyss. Någon form av googling då, men X-Keyscore. Det är en sökmotor som hämtar in information för att göra informationsanalys. Och det finns ett mängd informationskällor som den här hämtar information från och gör analys på. Och en informationskälla är någonting som kallas för overhead. Det är underrättelser som kommer från amerikanska spionplan, drönare, satelliter och så vidare. Information som kommer overhead. Nästa källa som den kan söka i kallas för Tailored Access Operations. Det är alltså en avdelning i NSA som hanterar alltså offensiv cyberkrigsföring. Alltså att de hackar och kommer över information på ett offensivt sätt. X-Keyscore är där man använder för att söka i det här Prism som jag pratade om nyss. Rakt in i techjättarna. Fint, va? Och den kan även söka i tredje part. Och tredje part, det är alltså utländska partners till NSA. Typ Fortinice och dess partner. Signalunderrättelsetjänsterna i, ska vi rabbla namnen? Belgien, Danmark, Frankrike, Tyskland, Italien, Japan, Norge, Sverige, etc. Alla, från de här källorna så indexerar och lagrar alltså X-Keyscore någonting som kallas för full take data. Som indexeras av plugin-program som extraherar vissa typer av metadata. Telefonnummer, e-postadresser, inloggningar, användaraktivitet. Och sen så indexeras det här i metadatatabeller som analytiker kan använda. Och X-Keyscore har också integrerats i Marina som är NSAs metadata-databas. Den är tydligen gigantisk. Metadata, om jag inte har sagt det innan, så handlar det om information kan man säga. För att göra det hyfsat pedagogiskt så kan vi använda ett telefonsamtal som exempel.
Själva informationen i samtalet är inte direkt metadata, utan metadatan är mer vem som ringde till vem, när, hur lång tid pågick samtalet, från vilken GPS-position ringde mobiltelefonen, till vilken GPS-position. Sådana saker. Det är metadata. Och det är den datan man använder för att kartlägga beteendemönster och annat. Och det här görs och har gjorts i en otroligt stor skala. Och om man kopplar det här med Agrells artikel om att mot den djupa staten kan ingen vinna, och funderar lite över det här med Five Eyes-kollektivet och hur den strukturen eventuellt är en och samma, kanske bara olika armar. Titta på ett sista program också som är lite intressant. Det kallas för Upstream Collection. Och det består av några underprogram. Fairview, Blarney och Stormbrew, det är till för att samla data vid anläggningar i USA. Medan Oakstar är ett paraply för 8 olika program som används för insamling utanför USA. Och under alla de här 4 programmen som NSA håller på med, så hämtar man in information via stamnätet från kommersiella telekomföretag. Både inom och utanför USA. Så att om man har ett telekomföretag exempelvis som kontrollerar väldigt mycket telekominfrastruktur, så är det en väldigt stor spelare inom avlyssningsindustrin, om vi ska kalla den för det. Och här finns det en lång historik. I Sverige så har vi någonting som heter FRA-lagen. Den kom till ungefär samtidigt som tillägget i FISA-lagstiftningen i USA. Och FRA-lagen säger ungefär så här att Försvarets radioanstalt FRA, vilket regeringen har bestämt, ges rätt att bedriva signalspaning på kabelburen trafik som passerar Sveriges gränser, vilket bland annat innefattar telefon samt en stor del av internettrafiken. I korthet så kan man säga så här att FRA får lagligt signalspana på all information som passerar Sveriges gräns. Och man ser till hur stor del Sverige har i techjetsindustrin. Hur mycket serverhallar man har i Sverige från Facebook, Amazon, Google, allt vad det nu är. Man har ett väldigt stort bestånd i Sverige. Och det innebär ju egentligen att så fort en datamängd passerar Sveriges gräns in i de här techjättarnas hallar, då får FRA lagligt sett lyssna på den och spara den informationen. Så att Sverige inte skulle ha en del i det här, det är ju inte så troligt då, om man säger så. Det var en brittisk journalist som heter Duncan Campbell som hävdade i en intervju att dokument som Edward Snowden offentliggjort visar att FRA-lagen kom till efter ett internationellt samarbete mellan USA, Storbritannien och Sverige. Och han säger i intervjun då att när man lägger samman alla pusselbitar blir det tydligt att Sverige arbetade ihop med USA och Storbritannien i syfte att skapa nya lagar för massövervakning på nätet. Sveriges nya lagar sammanfaller med den så kallade FISA Amendments Act i USA som vi nu vet användes för att öppna hela den amerikanska delen av internet för övervakning. Övervakning på internet förekom även dessförinnan men i mindre skala och med lägre kapacitet. Den samordnade planen att legalisera underrättelsetjänsternas tillgång till internet genomförs runt 2008 i flera länder och flera länder följer sedan efter. Campbell säger också att Sverige idag är en lika viktig samarbetspartner vad gäller internetövervakning för USA som Storbritannien och Israel. Man skulle kunna gå ännu längre och säga att Sverige är helt centralt i den här frågan. Nästa gång ska vi prata om varför. Då ska vi prata om Ericsson. Men det här får avrunda det första avsnittet i Kompassen i stormens öga. Tack för att ni har lyssnat och
Jag hoppas att det har gett er någonting. På återseende.